Välkommen till Fryshuset. Här står dörren alltid öppen. För oss unga. Det hade gjort i 40 år. Det började i Stockholm. Vi finns till och med utomlands. Hit kommer jag och tusentals andra varje månad för att göra det vi älskar. Vi gör musik. Och vi mäcker med bilar. Vi engagerar oss för klimatet! Vi dansar. Vi skapar möten mellan unga med olika bakgrunder. Och här finns också olika vägar ut i arbetslivet. Vi som går i någon. Och Fryshuset skolor får syssla med våra passioner varje dag. För vi tror att genom sina passioner kan unga förändra världen. Det är därför vi har hållit dörren öppen i 40 år. Och nu kommer vi göra det minst 40 år till.